vad jag är nervös. Det är ju bara 2 timmar kvar. Du är nervös? Det är ju jag som ska hålla det välsignade talet. Ja, men körkortet då? Mina damer och herrar. Redan de gamla grekerna hade en klar blick för kvinnan. Hastigheten ska minskas. A vid oklar sikt, B vid vägkorsning, C i skarp kurva. Selma lilla. D vid backkrön, E när sikten är skymd. Selma lilla. F vid risk för bländning, G, vad vill du? H vid halt väglag, du stör mig, förstår. Då fordon nalkas kreatur. Oh. J vid halt väglag, K en sen då? L på smal väg eller bro. Men uff, vad det är svårt. Mina damer och vid varje rundsmörjning ska oljenivån kontrolleras. Redan de gamla grekerna vid hade... filbyte ska förare av fordon. Redan folke filbyter hade en klar. Nej, Selma lilla, det går inte. Nej, nu måste jag göra mig ordning. Mina damer och herrar. Redan de gamla grekerna hade en klar blick för kvinnans betydelse. Som en röd tråd genom mänsklighetens historia löper kvinnan. Jag måste ge fru Olsson en komplimang för en rolig och välordnad fest. Tack, regeringsrådet. Det märks då tydligt att ni kvinnor har bättre hand med sånt här än vi karar. Ja visst, regeringsrådet. Mina damer och herrar. Redan de gamla grekerna hade en klar blick för kvinnans betydelse. Som en röd tråd genom mänsklighetens historia löper kvinnan. Eva med sitt äpple var den första i detta oändliga pärlband av sköna, sköna, fristiskor står det. Så rullar historien om kvinnan fram genom tiderna som en levin, eller lavin menar jag. Här måste vi, ärade damer och herrar, komma ihåg att fordonets hastighet ska avpassas efter vad trafiksäkerhet... Nej, lillen har blandat om lapparna. Ja, jag sa att som en lavin har kvinnan rullat fram genom tiderna. Stolt kan hon se sig om på den framgångens väg som hon har bakom sig. Det finns tillfällen då en sådan tillbakablick är särskilt befogad. Och det är A vid oklar sikt, B vid vägkorsning, C vid skarp kurva, D då spårvagn nalkas. Nej, förlåt. Lille nyhjärna. Men vad jag vill säga, det är som när vi idag står inför en milstolpe som kvinnogillet står inför idag. Mina damer och herrar, kvinnan är för mig naturligtvis först och främst kvinnan i mitt liv, min hustru Selma. En kvinna, mina vänner, som alltid predikat hemmets evangelium, som alltid har visat blick för hemmets trivsel och näsa för hemmets speciella atmosfär. En näsa som i denna dag visar fast rött sken. Det är lillen, ja. Mina herrar, nu talar jag direkt till er. Ja. Kvinnan är det som leder oss genom öknen och tar oss till vattenbäckarna och som för oss till de ställen där det regnar mannagryn och andra förträffliga kolonialvaror. Vi fick med det också. Ja, det är kvinnans hand vi måste fatta, särskilt i dessa tider då livet hårdnar, vägen smalnar och fordon nalkas
kreativ. Förlåt mig. Vad var jag nu? Nu måste jag till den lillen att blanda till. Mina herrar. När bjöd ni er fru på teatern sist? När gav ni henne en blomma sist? När köpte ni henne en päls sist? Låt oss aldrig glömma den gyllene regel som heter rundsmörjning ska ske regelbundet. Skål! Skål, Fridolf! Och tack!